Hej! I Google Formulär skapar du enkelt en sån här typ av undersökning eller enkät. Här tänker jag beskriva de olika frågetyperna och visa hur man svarar på dem. Jag har då börjat med en flervalsfråga och jag vill ha en plastgran, kunstgran, vanlig gran, vanlig gran. Där kan jag bara välja ett alternativ. Ni ser den ändrar sig så. Den andra frågetypen här, kryssrutor. Här kan jag välja vad jag gillar på julbordet. De där tre grejerna tycker jag är godast. Sen finns det en frågetyp som heter listruta. Och då fäller man ner en lista och väljer vilket datum firas Lucia. En annan typ av frågetyp är linjär skala. Instämmer helt och instämmer inte alls. Man skriver själv in vad man vill ha för parametrar här ute. Julen är underbar. Ja, tycker den är bra. Ytterligare en frågetyp är flervalsrutnät. Julen är härlig, vilsam, stressig, långtråkig. Och här kan jag då skatta ungefär vad jag tycker. Jag tycker den är härlig och vilsam. Och jag tycker att den kan ibland vara lite stressig. Men långtråkig tycker jag inte alls att den är. Och då var jag klar med svaren. Då skickar jag in mina svar. I nästa film kommer jag visa hur man skapar frågor och hur man jobbar i formulär.